Stefan är ju rektor på Chalmers. Tidigare var han rektor på Malmös högskola. Men nu är han då på Chalmers sedan augusti 2015. Och du är även professor, och jag får nästan läsa innantill här, i fasta tillståndets elektronik med forskningsfält inom mikro- och nanoelektronik. Särskilt kiselbaserade material och komponenter. Det låter det. Det är ni. Ja. Man blir väldigt imponerad. Ni har det allihop, massor i datorerna och telefonerna. Ja. Det var det. Det var det. Ja, och sen så har du jobbat mycket med olika uppdrag och arbeten och fått mycket publicerat. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Jag ska lägga på en sån här tjusig bild också, så vi den i bakgrunden. Vi kommer göra en liten intervju. Vi får gärna slå den ner så blir det lite ledigare. Och vi tänkte så här att ni i publiken får väldigt gärna vara med och ställa frågor. Och ni får gärna twittra frågor om ni vill det också. Så att Dan här, min kollega, han kommer fånga upp era frågor. Och om ni har någonting på Twitter också, så det är bara att ni passar på. Så jag tycker ni ska ta tillfället i akt nu när vi har Stefan här. Men jag tänkte börja med en fråga. Chalmers är ju en... Jag har själv gått på Chalmers, så att jag vet ju att det är en väldigt bra skola. Och just mångfaldsfrågan, är det någonting som ett stort engagemang för er på Chalmers? Mm, det är det ju. Och sen kan man ju säga då att vi ju inte alltid, alltså vi har en bit på väg i en del fall i att nå större mångfald. Och det är någonting vi jobbar väldigt intensivt med idag. Vi vill ju att Chalmers ska vara ett lärosäte för som alla unga överväger till att bli sitt eget lärosäte vad gäller utbildningen, och då gäller det att vi är öppna och attraktiva för alla unga, och så att alla överväger det. Och sen så naturligtvis kommer då alla inte att få plats av uppenbara skäl, men vi vill ju vara ett lärosäte som reflekterar den sammansättning av befolkningen vi har i Sverige, men också globalt. Vi jobbar ju, och där är vi ju ganska bra, jobbar med internationella studenter till stor del, och det kommer vi säkert till här. Men just när ni jobbar med många internationella studenter och försöker öka mångfalden, vad är det för hinder då? Vad är det som är utmaningar ni har? Det finns ju säkert ett antal grejer. Vad gäller internationella studenter, om vi börjar där, som vi har jobbat länge med, och där vi, man får säga att vi tillhör de lärosäten som är mer framgångsrika. Språket är väl en uppenbar begränsning, och Chalmers har sedan länge all masterutbildning, och det är då de två sista åren på civilingenjörsarkitektprogrammen. I de femåriga programmen. All utbildning där är på engelska. Och det innebär att vi blandar då internationella studenter, vare sig de är europeer eller internationella avgiftsstudenter, med de svenska programstudenterna. Vi har idag som där 30% ungefär internationella studenter på mastersnivån. Och där erfarenheten är extremt goda av detta. Och inte minst från svenska programstudenterna ger detta en väldigt bra träning i dels att arbeta på engelska. Många unga svenskar är bra på engelska, men inte så vana att faktiskt arbeta på det. Och dels att arbeta i mångkulturella grupper, arbeta i miljöer som ser ut som det gör. Ungefär om man kommer ut på ett stort företag, ett globalt uppkopplat företag. Så att där är vi framgångsrika, och där tycker jag vi har hanterat. Idag är det vi som sätter gränsen 30%. Det är ett internt beslut som vi har tagit tidigare. Vi har... och vi kommer nog att titta över det, för vi har en enorm tryck utifrån vad gäller internationella studenter. Var en uppgång nu då när den här sista ansökningsomgången stängdes, var det en uppgång med 70% i söktryck i antal sökande studenter, så att vi har förutsättningar att ta in fler. Sen finns det andra mångfaldsutmaningar. En sån ganska uppenbar sak är män och kvinnor då, som man kan säga. Teknik är manligt dominerat fortfarande. Vi ser att det där rör sig en liten bit för varje år. Det är någon procentenhet per år i den antagning vi gjorde till de långa ingenjörsprogrammen i höstas. Så var det cirka 35% kvinnor som antogs. Och det ökar med någon procentenhet per år, vilket innebär att vi når inom ett 40-60 spann, tror jag, om ingenting annat inträffar inom några år. Det här har vi jobbat väldigt intensivt med. Vår stora utmaning nu är att säkerställa att nu den bättre rekryteringsbas som då finns utav personer som lämnar
tekniska utbildningar, för det ser ju likadant ut överallt, också göra akademisk karriär så att vi också på sikt når en bättre balans än vad vi har idag på professorsnivå och så. För där har vi en utmaning, det är utan tvekan så. Jag tänkte på, det var lite intressant du sa det med att det var 30% tjejer idag, var det det? 35%, 35 ja, till och med. Utan om vi antog i höstas. Ja, just det. Jag vet, när jag pluggade, nu är jag ju gammal då, så att det var ju ett tag sedan. Ja. Men när jag pluggade, då läste jag maskin och då var vi 10% tjejer. Ja. Så 35 är ju fantastiskt bra på de här, vadå, 20 åren. Ja, och då är det snittet, så att vi sprider fortfarande idag från sådär 10%, dock inte maskin, till faktiskt program med mer än 60% kvinnor, där vi alltså då strikt formellt har det omvända problemet. Mm. Så att så ser det ut. Men det här flyttar sig då lite bit varje år. Maskin idag, 20-25% kanske, ja, något sånt. Så att det har flyttat sig. Det är bra. Mm. Det är jättebra. Men inte tillräckligt inte bra. Tillräckligt bra. Nej. Ja. Nej. Vad gör ni då för att attrahera den här nya, eller i nya ska jag inte säga, men och det finns ju bredare, ännu större utmaningar. Och det här är en utmaning för det svenska utbildningssystemet. Om du skulle ta reda på en ung människa, en gymnasist, skulle tänka läsa vidare på universitet eller högskola och du inte får fråga den frågan, så kan du fråga en annan fråga och ändå göra en ganska hyfsad bedömning om den här personen kommer att läsa vidare. Och det är att ställa frågan vad personens föräldrar har för utbildningsnivå. Mm. Sverige har avgiftsfri utbildning för svenska och europeiska studenter. Och så det innebär då att det finns inga ekonomiska trösklar, i alla fall kopplat till studieavgifter och sådana saker. Vi har en skola som har ambitionen att, även om det finns problem där som vi vet, att alla ska ha samma bas. Men vi har ett högre utbildningssystem där man kan säga den enda bakgrundsfaktorn som korrelerar vilka som läser vidare på högre utbildning är föräldrarnas utbildningsnivå. Om du har åtminstone en förälder som är disputerad så är sannolikheten högre än 90% att du studerar vidare. Har du föräldrar med inte kanske ens gymnasiekompetens då, så är du nere på kanske 15%, 20% sannolikhet att läsa vidare. Det är en enormt segregerande faktor fortfarande. Och det är den enda faktorn som egentligen är sett på helheten. Och så ser det ju naturligtvis också ut på Chalmers. För oss är ju en utmaning att nå ut till de unga som då inte har föräldrar som har akademisk utbildning och kanske kör lite med sina ungar där hemma vad gäller läxan och allt det där. Va? Utan att det handlar kanske lika mycket om föräldrautbildning man kan behöva göra och visa på vikten av utbildning för en framtid. Vi jobbar har jobbat många år med detta och vi kommer att jobba ännu mycket mer i att försöka attrahera unga med begåvning och intresse naturligtvis för matematik, naturvetenskap och så vidare, men också med ett intresse att förbättra och förändra världen. Och det såg vi på den senaste föreläsningen här då, att det är ju en stark drivkraft hos unga. Bli ingenjör, då kan du förändra världen. Det är budskapet. Men vi behöver ut och behöver påverka. Vi måste. Ibland tror jag att Chalmers, likväl som många av de gamla universiteten, är ganska skrämmande om man inte ändå har någon förälder att fråga om hur det är att studera på universitet. För vi framstår som kanske lite knepiga på något sätt. Va? Men vi får liksom jobba med den, att sänka de trösklarna och att alla som då har ett intresse och vilja och ge sig in i det här ska ha möjlighet. Så att vi är på väg i det här, det kommer att ta sin tid. Vi tror väldigt mycket på att vi bör ha en sammansättning naturligtvis av studenter som representerar samhället i olika avseenden. Och vi tror på att heterogena grupper, vilket jag lärde mig senast föreläsningen också, givet att vi har processer som fungerar, faktiskt är effektiva. Det är viktigt. Det är ju, så är det. Men finns det några särskilda mål uppsatt att om 20 år så ska det se ut på det här viset, då ska vi ha den här blandning eller den här procentandelen? Alltså, det skulle man kunna säga att om ett visst antal år, det finns inte så skarpt att man kan säga om vid det datumet, men alltså att Chalmers bör ju representera det svenska samhället i sin sammansättning. Och sen bör vi naturligtvis vara då utöver det, för det får man inte glömma, vi bör också vara ett i ännu högre grad än idag, vi är ganska bra, men ännu bättre på att vara internationellt uppkopplade. Vi har idag institutionsmiljöer som har ett väldigt stort inslag av internationella lärare och forskare. Vi har andra som är fortfarande väldigt svenska, och jag tror att riktningen är ju naturligtvis att vi ska dra till oss
väldigt bra personer. Vi ska söka hela världen så att vi ska vara ett en mer så att säga, större internationellt inslag. Redan idag är någonstans en bit över 50%, kanske närmare 60% av alla doktorander har internationell bakgrund i tekniska ämnen. Så att där ser vi det tydligt, och då är det ju rekrytering från de internationella studenter som kommer till Sverige för masterutbildning som är en stark rekryteringsbas. Men vi får också väldigt mycket ansökningar direkt från andra länder för forskarutbildning. Mm. De studenterna som kommer hit, internationella studenter, har ni någon statistik eller undersökning som visar, blir de kvar eller kommer de bara hit och studerar och sen så åker tillbaka till sitt hemland? Och det här har diskuterats mycket när avgifter infördes för icke-europeiska studenter då. Och någonting som ju lärosätena generellt argumenterade emot, och det har diskuterats mycket, och det varierar mycket mellan ämnen. Man kan säga för oss är de internationella masterstudenterna en vansinnigt viktig rekryteringsbas för forskarutbildningen. Mm. Vi vet att många av dem blir kvar, arbetar för svenska företag, många återvänder, men inte så få har det visat sig arbetar också för svenska företag fast i sina hemländer. Och har du ändå haft en möjlighet att under några år få en inblick i den svenska kulturen och ha med sig någonting där som gör att de kan fungera i den här gränsöverskridande. Det har ju också blivit enklare nu att faktiskt få lov att stanna efter examen. Till för några år sedan så fick man ju faktiskt åka hem för att söka om uppehållstillstånd och så vidare. Va? Så att nu har man en grace period då där man kan skaffa sig ett arbete och därmed få ett uppehållstillstånd som kan fortsätta. Så att jag tror att många stannar. Sen får vi ju se det här att det behöver inte heller vara någon nackdel att de reser tillbaks till sina, där de kommer ifrån och arbetar där och bygger kanske upp de länderna. Så att det är ett bidrag också vi kan ge på det sättet. Men på ingenjörssidan så har rätt många, har det visat sig, koppling fortfarande till Sverige och svenska företag på olika sätt. Bra. Är det någon fråga bland publiken? Ja, där är en. Jag tror vi har en mikrofon där så att fler kan få höra. Det blir lite sådär... Oh. Det låter ju jättetrevligt att ni har 35% tjejer antagna och att ni har en stor del utländska studenter. Men utav de utländska studenterna, jobbar ni där även på att få mer kvinnliga ansökande? Ja, alltså, och det där var ju faktiskt en bra fråga, för jag funderar på hur statistiken ser ut. Vi ser ju att många, alltså i det söktryck, det finns ju också många kvinnor som söker för högre utbildning, men exakt hur den statistiken ser ut vet jag inte. Vi arbetar ju, rekrytering av internationella studenter arbetar man på lite olika sätt, men kanske är det allra viktigaste sättet som vi rekryterar internationellt är ju via vår webbsida faktiskt, även om vi kör med agenter och vi har mässor och så vidare. Va? Och då gäller det ju att säkerställa att vi då har så att säga, en annonsering av våra program som är sådan att båda könen attraheras av det. Jag har inte statistik nu så jag vågar inte säga hur det ser ut, men det är ju självklart också viktigt. Det är klart. Även i utlandet är ju hälften av befolkningen kvinnor. Så att det är det vi vill vara naturligtvis, att vi har en mix som motsvarar befolkningen. Är det någon ytterligare fråga som vi ska fånga? Det var lite dåligt. Ja, där har vi en fråga. Hej. Det går ju en trend nu med att man har även utbildningar som är på nätet. Ja. Jag tror ni kallar det för MOOC hos er. Ja. Och där man faktiskt får internationella studenter i väldigt många, alltså det är extremt många som söker de utbildningarna. Hur jobbar ni med sånt? Jo, vi jobbar med det experimentellt kan man säga. Och MOOC står, Massive Open Online Courses. Det här är ju en trend som har varit. Chalmers har tagit fram ett antal sådana MOOC som har erbjudits ut. Det började med en kurs i hållbar utveckling och vi har haft en kurs kring grafen, materialgrafen. Vi har precis för ett tag sedan lanserat kurser kring Sensing Planet Earth, alltså hur man genom fjärranalys från rymden kan studera vad som händer med klimat och annat på jorden. Och hittills har det här varit marknadsföring kan man säga. Vi har haft tiotusentals studenter på de här kurserna. De är ju dock inte studenter enligt den svenska lagens mening. De får ju ingen examen, de får inga poäng. Så att de följer ju detta av intresse.
Vi tar fram en 50 kurs nu inom logistik. Den kommer att användas också som en del av vår egen utbildning. Vi har experiment och så den digitala utvecklingen har börjat påverka högre utbildning. Vi vet inte riktigt vart det kommer att ta vägen. Men det är alldeles klart att det kommer att påverka högre utbildning och påverka universitet. Såklart, det har påverkat allting annat och påverkar allting annat. Så det gäller ju även oss. Och vi har ju också lärare som nu arbetar på det sättet att man istället för att traditionellt ställa sig framför studenterna, föreläsa, rita lite på tavlan, visa några PowerPoint-slides och gå igenom kursmaterial, så har man spelat in det momentet. Studenterna tittar på det momentet i förväg. De har möjlighet till interaktivitet så de kan markera under föreläsningen. Det här var svårare. Det här jag är inte riktigt säker på att jag hängde med. Läraren får ju det här tillbaks och när läraren sen har sin undervisningstid då, där hon eller han möter studenterna, så kan man då fokusera på det som studenterna redan har så markerat, att det här är svårare. Det ger ett fördjupat lärande, jag är helt övertygad om, och är förmodligen en modell som är mycket mer intressant än att läraren på något sätt förflyttar det som finns på de egna anteckningarna till studenternas anteckningar. Alltså det är inte säkert att det är någon så mycket reflektion i den processen. Det här, genom att använda de tekniska hjälpmedlen så här, och det görs ju experiment av en del av våra lärare, så har vi också möjlighet att, tror jag, fördjupa och förbättra lärandet och effektivare använda mötestiden mellan lärare och student. Så att här kommer hända jättemycket och ingen vet vad, så att det är hur spännande som helst. Däremot så tror jag inte att MOOCsarna då, de här, det är mer av marknadsföringsskäl eller om man gör det av intresse. Det är knappast, jag tror inte att det kommer att slå ut campusutbildningen, men det kommer att bli ett komplement till traditionell utbildning. Var det någon annan som vi skulle fånga nu innan? Nej, då ställer jag gärna ytterligare en fråga. Tidigare i morse här så hade vi Sofia Appelgren som är vd och grundare av Mitt Liv. Och Mitt Liv jobbar mycket för att integrera utlandsfödda akademiker in i arbetslivet i Sverige. Och jag bad henne att hon skulle skicka med en fråga till dig. Och hennes fråga då, det är att Sveriges universitet och högskolor har fått ett uppdrag av regeringen som gäller breddad studentrekrytering. Och då handlar det om att man ska nå ut till målgrupper som man kanske normalt inte når ut via sin ordinarie rekryteringsväg då, så att säga. Och det är klart att det här är ett jätteintressant område ur mångfaldsperspektiv. Vi har väldigt många ensamkommande barn och ungdomar som kommer hit. Förra året tror jag det var 35 000 och året dessförinnan var det 5, så det är en jättestor skillnad. Så hon var lite intresserad av att höra vad Chalmers gör kring detta. Det det är ju ett av dem. Jag kom ju tillbaka, som jag sagt, Chalmers. Jag var iväg 4 år i Malmö och på Malmö högskola, i en högskola som är väldigt, väldigt bra, får man säga, på breddad rekrytering och att nå ut till olika grupper och att bygga stöd. Det handlar inte bara om att rekrytera studenterna, det handlar också om att få studenter som då kanske inte är världsbäst på, alltså inte har svenska som första språk, att klara en akademisk utbildning då på svenska. Så att det gäller också att bygga stöd under tiden då, naturligtvis, för att säkerställa träning i skrivande och så vidare. Va? Och det såg jag när jag kom tillbaka, att Chalmers har vi har ju en väldigt stor övervikt studenter med akademisk utbildade föräldrar, för det är egentligen där den stora segregationen ligger. Och vi kommer att jobba ännu intensivare än vad vi har gjort, och det har gjorts mycket genom åren. Vi jobbar med att nå ut till grupper som vi där hittills inte varit så starka. Och för Chalmers del rör det också då personer boende i Sverige med utländsk bakgrund då, som ju är en sån grupp. Här har våra studenter under många år tagit stora initiativ genom läxhjälp och genom projekt som Intice och andra, som innebär att studenter går ut i gymnasiet och fungerar som läxhjälp. Och det tror jag är oerhört viktigt, dels för att stödja lärandet, men också som förebilder och att avdramatisera. Så att här har vi då ett antal aktiviteter på gång. Nu är det ju en speciell situation. Vi har en extra stor belastning av system på grund av att vi har haft väldigt, väldigt många som har kommit på kort tid. Här har vi gjort en ganska gedigen intern utredning och lämnat förslag
i två kategorier och lämnat det till utbildningsdepartementet. Och det är två kategorier. En kategori som säger det här gör vi nu och vi gör det vad ni än hittar på i Stockholm. Därför att vi tycker det är viktigt. Och då är det förstärkt vägledningshjälp, det är förstärkt stöd. Vi arbetar ihop med Migrationsverk och Arbetsförmedling och så vidare kring valideringsfrågor. Våra studenter i vissa studentföreningar bjuder in ensamkommande unga, då, man säger ensamkommande tonåringar, för att visa att ingenjörsutbildning skulle kunna vara en möjlig väg framåt. Och sen har vi det andra som handlar om att vi har också förklarat oss redo att vi kan se till att vi färdigutbildar halva ingenjörer, om ni förstår vad jag menar, som kommer. Eller personer som på något sätt behöver komplettera sin ingenjörs- eller arkitektutbildning från där man kommer. Men det förutsätter ju då att vi också har ekonomiska resurser att göra det. Vår volym utbildning styrs ju av regeringen genom en ekonomisk ram. Och den är, kan vi säga, knökfull idag. Då. Det är som väggarna bångnar. Och ska vi då ta på oss ytterligare och göra detta, så måste vi på något sätt ha möjligheter att göra det. Men vi är redo. Vi hoppas också, där, vilket är en viktig aspekt, vi behöver göra det ihop med företagen, för jag vet ju hur mycket företag här, va? Och det, vi behöver göra det här ihop, för det är klart att de här personerna kommer att behöva praktikplatser och de måste ha en väg in på arbetsmarknaden. Och, vi kan hjälpa till med att kompletteringsutbilda, med att kanske hjälpa er att förstå vad en examen från ett visst universitet i ett visst land, vad den ungefär motsvarar och så vidare, för att göra att en rekrytering blir tryggad i det här. Men jag tror mycket på att vi behöver göra det här ihop och att visa en väg via utbildning och validering av examina till arbete då i företag eller i offentlig sektor för all del också. Så det är ett samarbete som krävs. Ja, men precis. För det var en av mina nästa frågor här. Vi som representerar näringslivet, vad kan vi göra? Hur kan vi hjälpa till? Och hur kan vi hjälpa till med Chalmers så att vi kan hitta en bra plattform? Är det genom praktikplatser? Ja, det är, ja naturligtvis. För att råda bot på så att säga, integration så att erbjuda arbete åt nyanlända. Såklart att alla arbetsgivare, alla som anställer personer kan ta det här ansvaret. Så även Chalmers säger ju att vi är redo att ta praktikanter för att ta in i vårt system, och vi tittar på vad det är för någonting vi då tror kan vara meningsfullt att göra. Det är det ena. Det andra ni kan göra, tala med era politiker om att ramen för att utbilda ingenjörer, alltså mängden ingenjörer som utbildas för de svenska lärosätena, till exempel Chalmers, behöver ökas. Att det finns ett behov av fler ingenjörer. Påverka politiskt är det andra, därför att vi tjatar om det här, och det finns ju de här siffrorna från IVA och så vidare om att det saknas 50 000 ingenjörer och om några år. Va? Och i Europa talar man om 500 000, en brist på 500 000 ingenjörer. Och jag gissar att också i informations- och kommunikationsteknik, IT, data och så vidare, med tanke på att digitaliseringen går in i alla branscher, så kommer det att bli en stor brist. Vi kan utbilda fler. Men utbildning är avgiftsfri i Sverige för i Sverige boende eller Europa boende personer. Så att det är en politisk fråga. Så de två sakerna, praktikplatser och politisk påverkan. Så det finns möjlighet, men det handlar om medel till det. Mm. Och jobba ihop med oss till den tredje då, att vi gör det tillsammans. Men där finns ju etablerade strukturer för så att säga, vad det är, för att, så att säga, se till att arbetsmarknadens behov möts. Men det går säkert att göra bättre. Vad bra. Då vet vi att vi kan hjälpa till på olika sätt. Det gör vi gärna. Är det någon ytterligare fråga på Twitter eller någon i publiken som vill skicka in något sista här nu innan vi ska runda av? Ja, det var en fråga till där. Vi hinner den också. Annika Dahlgren heter jag. Jag undrar med dig, Stefan, väletablerade strukturer sa du för att samverka och mellan näringsliv och högskola. Jag hörde någon sån väletablerad struktur för ett par år sedan prata om just de här frågorna med, och då gäller det unga som inte har akademiker till föräldrar och så, hur de ska komma in. Det blev ju inte så mycket med det. Då tänkte jag så här, borde vi inte tillsammans också kunna hitta på nya strukturer som blir väl etablerade för att komma? Vi behöver ju tänka ytterligare kreativa steg. Absolut. Alltså det är ju så,
vi måste tänka utanför boxen och pröva nya saker, absolut, va? Och här är ju någonting som vi måste göra tillsammans i att föra den diskussionen. Vad är det vi tror i så fall är verkningsfullt? Och jag är ju fullt beredd att vara med och testa helt enkelt nya grepp för att göra saker. Vi ska inte fortsätta med det som vi ser inte fungerar, utan och det är ju möjligt att situationen också förändras efterhand som gör att vi måste anpassa våra sätt att arbeta. Så jag är bara positiv till det, och vi försöker ju bygga på många sätt från Chalmers sida en väldigt nära samarbete med andra aktörer, framförallt naturligtvis företag, men vi jobbar ju också med offentliga aktörer. Alltså att få en långsiktighet i det här, så vi gemensamt identifierar utmaningar, gemensamt bygger agenda, för då kan det koka ner i aktiviteter sen på ett bra sätt, och vi har då byggt tillit och förtroende genom att jobba långsiktigt ihop. Och jag är övertygad att så här jobbar alla. Nu har vi pratat mycket Chalmers här, men jag får väl göra mig till talesperson ändå för de svenska universitet och högskolorna. Jag menar, alla tänker på det här och funderar över det. Sen tar det sig olika former, och så måste det nog vara. Men jag är bara positiv. Jättebra idé. Så bra. Ja. En slutsats är att det finns en vilja. Det finns en vilja, yes, från Chalmers sida. Och jag tror att många som är i ledande positioner på företag har en vilja också. Och jag tror att många här som individer också har en vilja att kunna göra skillnad och kunna göra nytta. Så att, men det är ju vårt gemensamma ansvar att hjälpas åt här helt enkelt. Ja, jag förstår att det här är en viktig fråga på Chalmers, och jag tackar för din tid, att du tog dig tid att komma hit idag. Väldigt intressant, väldigt bra. Och tiden är som vanligt knapp, och jag vet att du ska vidare på annat. Så ja, stort tack. Skulle jag kunna få ett kuvert där nere? Jag kom på, jag glömde det. Nu kanske vi skickar med något. Ja, alltså, nej, jag vill bara säga tack för att jag fick komma. Och ja, då, nu kör vi. Nu kör vi. Ja, det är härligt. Att jag står mellan er och lunchen också. Så att det liksom... Ja, det är ingen panik. Vi har gjort så här att istället för att du får blommor som tack för att du kom hit idag, så får du ett gåvobevis i Star for Life. Så att nu hjälper du en ungdom i Sydafrika så att de får en bättre utbildning. Passar väl bra? Kanon. Det är så precis. Hjälper du en där i ett år. Utbildning är viktig för framtiden. Tack. Tack så jättemycket. Tack. Verkligen, tack.